Ja, vi ska ta och titta på ett exempel på induktionsbevis. Och då har vi ett påstående här att här 1 genom 1 gånger 2 plus 1 genom 2 gånger 3 plus 1 genom 3 gånger 4 och så vidare upp till 1 genom 1 gånger 1 plus 1. Att man kan skriva den här summan som 1 genom 1 plus 1. Och vi ska lösa det med att vi ska visa detta med ett induktionsbevis. Så då har vi tre steg. Vi har induktionsbasen. Där vi ska visa att påståendet gäller för n är lika med 1. Vi har induktionsantagandet där vi antar att påståendet gäller för n är lika med p. Och sen har vi induktionssteget då vi ska visa att det gäller för n är lika med p plus 1. Det är ju de tre stegen man har i ett induktionsbevis. Så vi börjar med induktionsbasen. Och där ska vi då visa att påståendet gäller för n är lika med 1. Och då får vi ju, om n är lika med 1, då har vi ju den första termen här. Då får vi 1 genom 1 gånger 2 och det blir ju en halv där. Och tittar vi i högerledet och sätter n är lika med 1 så får vi 1 genom 1 plus 1. Det blir också en halv. Så det fungerar bra. Det stämmer för n är lika med 1. Då gör vi vårt induktionsantagande. Induktionsantagandet betyder att vi antar att det gäller för n är lika med p då. Och då får vi hela den här summan där n är utbytt mot p bara. Alltså 1 genom 1 gånger 2 plus 1 genom 2 gånger 3 plus 1 genom 3 gånger 4 plus 1 genom p gånger p plus 1 är lika med p genom p plus 1. Och sen har vi då det sista, själva induktionssteget. Där vi antar att det gäller, eller rättare sagt visa att det gäller. Visa att det gäller för n är lika med p plus 1. Då. Och då får vi ju vi här ute, 1 genom 1 gånger 2 plus 1 genom 2 gånger 3 plus 1 genom 3 gånger 4 plus. Där har vi dem, plus. Ett genom p gånger p plus 1. Det är den näst sista. Plus 1 genom p plus 1. Gånger p plus 1 plus 1. Det blir p plus 2. Det. Och det blir då lika med p plus 1 genom p plus 1 plus 1, det blir p plus 2. Och då gör vi som vi har gjort på det förra exemplet, att då är det ju så att den här delen, det är ju samma som vi har gjort i vårt induktionsantagande. Det är ju samma sak som det här.
Vilket gör att vi skriver hela denna delen på detta sättet istället. Då får vi ju att p genom p plus 1 plus 1 genom p plus 1 plus den här alltså p plus 2 är lika med p plus 1 genom p plus 2. Så här, vad vi gör är att vi går tillbaka till induktionsantagandet och tittar på hela den här raddan med termer. Och det är ju samma som vi har här. Och så skriver vi det på detta sättet istället. Och sen har vi då den sista termen här. Då gör vi så att vi tittar på vänster led här. Och då försöker vi göra liknämnigt. Vi har ju p plus 1 i nämnaren här. Och här har vi både p plus 1 och p plus 2. Så vi förlänger den här med p plus 2. Då får vi p plus 2 gånger p genom p plus 1 gånger p plus 2 plus 1 genom p plus 1 gånger p plus 2. Och vi multiplicerar ihop det här. Vi sätter det på gemensam bråksträck. Vi har samma nämnare, då kan vi sätta på gemensam bråksträck. Och då får vi p gånger p, det är p2, plus 2p, och så sätter jag dit en etta också. Och det där, det är ju en första kvadrantsregel som vi kan skriva som p plus 1 i kvadrat genom p plus 1, p plus 2. Och då kan vi förkorta en i nämnaren mot den som är en av dem som är uppe i täljaren. Och då får vi p plus 1 genom p plus 2. Och detta är samma sak som högerledet. Alltså, vilket skulle visas.